Mellan lax, dig, lit, lem och kläv. Va? Eller va? Hej, välkommen till Kidskanalen! Hej! Vad kul! Välkomna hit! Ja, precis! Vad kul att ni är med oss den här veckan igen! Okej, men ja, hoppas ni har haft en bra vecka där hemma. Ha? Hur har din vecka varit? Jag har haft en jättebra vecka. Ja. Det har varit jättebra. Hur har din vecka varit? Alltså, förra veckan var jag sjuk. Okay. Men nu är jag frisk igen. Jättekul, Ariana, att du är med idag. Ja, men tack. Verkligen. Men har du kollat någonting på Kidskanalen, eller? Alla 7 avsnitten. Woohoo! Och det är så bra. Kul! Ja, att du kan göra så bra jobb. Och det är så roligt att jag fick vara med. Ja, självklart. Ja. Gött, men vet du ungefär vad vi brukar ha då? Ja, just ändå, det. Jag har ingen aning. Ja, men det är jättegärna berätta. Ja, precis. Ja. Alltså det är så här Bibelborgen. Hitta på veckans challenge. Ja, det är också. Är han så cool? Du är ny här! Det här var koko. Förra veckan så skickade ju Siri in en challenge, dansstopp! Precis, så kul! Yeah, fortsätt att skicka in grejer! Den här veckans challenge har vi fått inskickad utav Gift! Just det, kolla här, titta här, kolla, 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 kolla här! Utmana er att måla er till djur. Det är jättekul. Jag är en fjäril och jag är en räv. Det är jättekul att utmana er. Ja, lycka till. Djuransiktsmålning. Alltså, wow. Men, ja, vilken grej. Vi antar utmaningen. Gör ni det också? Nu kör vi. Ja. Okej, vad ska du bli för djur då, Karin? Alltså, jag vill gärna bli en häst. Jag tycker alla vår landstars här tycker jag riktigt, oavsett om de är bilen. Jag tycker det är lite han i Lejonkungen, den här apan. Jag tänkte precis säga samma om dig. Att han blir så. Jag skulle säga också att du var apan i... Ja, apan i Lejonkungen. Kom igen, kan du göra bättre? Jag hoppas det, jag hoppas verkligen det. Det skulle jag kunna tro. Rar! Rar! Oj, nej! Bibel i borgen, bibel i borgen, bibel i borgen, bibel i borgen. Jag ser ingenting! Jag klättrar upp här. Ikväll vill jag komma hem till dig och käka middag. Något gött! Ja! Bibel i borgen. Det är alltid lika fantastiskt. Och det var ju Zacchaeus. Kom ner, Zacchaeus. Kom ner, det gäller ditt liv. Du måste först komma ner om du ska få ett nytt perspektiv. Ja, Zacchaeus. Du måste först komma ner. En otroligt vacker insats. Tack, Dan. Varsågod. Lite Bieber. Nej, det var inte Bieber i borgen. Det var inte Bieber. Det var Bibel i borgen. Tack. Ja, yes. Den här sången handlar ju om Zacchaeus. Zacchaeus, Zacchaeus, Zacchaeus. Zacchaeus. Hur uttalar du Zacchaeus, Zacchaeus? Zacchaeus. Mer om det okay. Nästa avsnitt. Han var ju väldigt rik, den här killen. Men han hade ju blivit rik genom att lura andra. Precis, han samlade in skatt till romarna, men passade på att stoppa lite skatt i sina fickor också. Så hans fickor fylldes snabbare än du kan säga.
Zacchaeus skattsamlar sommarställe. Säg det snabbt, sex gånger. Okej. Zacchaeus skatt... Samlar sommarställe. Zacchaeus skattsamlar sommarställe. Zacchaeus skattsamlar sommarställe. Snabbt i alla fall. Snabbt blev han rik och ungefär lika snabbt gick det för att han fick massa människor som tyckte illa om honom. Judarna ogillade honom och till och med hatade honom. Oj, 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 oj. Ja, och sen så kommer ju Jesus där på besök i den här staden. Och Zacchaeus var lite kortare. Så han liksom behövde ju klättra upp i ett träd för att kunna se. Han ville ju liksom se, vad är det här Jesus? Vem är det här Jesus? Just det. Som alla pratar om. Och Jesus säger, Zacchaeus, jag vill komma hem till dig och äta middag. Men visste inte Jesus vilken människa Zacchaeus var? Att han hade lurat massa människor, alltså Jesu kompisar, de som, Jesu folk, hade han lurat. Ja, alltså det var ju säkert jättemånga som hade berättat så här, ja, men Zacchaeus, han kan inte lita på Jesus, varför ska du gå hem till honom? Jo, men Jesus visste ju liksom att Zacchaeus var ett av de här förlorade fåren. Ni vet, vi snackade om det för några avsnitt sedan. Precis, kolla på tidigare Bibel i Borgen så lär du dig allt om det som det här handlar om. Och Jesus var liksom där för att hitta Zacchaeus. Och liksom, det står ju kanske inte i Bibeln vad som exakt hände där hemma hos Zacchaeus när Jesus och han var där. Vad tror du han fick för mat? Vad ger man för mat om Jesus skulle gå hem till dig? Vad skulle du laga för mat? Alltså, hjälp. Något med potatis kanske. Jag älskar potatis. Ja, just det. Och du tänkte, ja, men jag gör det potatis till älskan och alla. Så jag gör, ja, men kanske bara potatis. Och sås. Ja, jag tror han gjorde något fint. Kanske någon fin fisk eller något. Lamm. Ja. Och massa så här oliver och... Men i alla fall, vad hände sen efter den här Men alltså, Zacchaeus blev en förvandlad människa. Alltså, förvandlad låter lite konstigt kanske, men det var inte så att han bara... blev en helt ny människa. Men inombords så blev han förvandlad. Jesus gjorde någonting när han såg honom och valde att komma hem till honom. Han... ångrade sig så mycket att han hade tagit massa pengar utav folk. Att han hade tagit mer än vad han skulle. Ja, just det. Det står att han gav 3 eller 4 dubbelt tillbaka till dem han hade stulit ifrån. Oj, så till exempel om han hade tagit 169 kronor från dig. Mm. Och hur mycket skulle du få tillbaka då om han gav 3 eller 4 dubbelt tillbaka? Ja, men typ kanske så här 500-600 spänn. Ja, det blev dyrt för Zacchaeus att träffa Jesus. Ja. Men han var ändå en stor vinnare. Mm. För att han blev fri från sin själviskhet. Och tänk alla människor som han har lurat. Mm. Den skulden han måste ha känt för alla människor. Och så nu blev han fri och gjorde till och med gott mot de här. Ja, det är ju fantastiskt. Han måste kännas helt fri. Ja. Jag kommer ihåg en gång när jag gick i högstadiet så hade vi någon insamling till någonting. Och så var jag och någon kille till som var ansvarig för de här bussarna som vi samlade in. Och så var det några bussar, det var bara lite grann kvar. Bussar så här. Nej, utan som man lägger pengar i. Och då fick vi för oss att vi skulle ta lite av de pengarna. Det är jättekonstigt. Så vi tog kanske så här 50 kronor någonting och köpte godis och sådär. Men då fick jag så dåligt samvete sen. Mm-hmm. Så jag gick till i någon affär så fanns det en sån bussa som var till Röda Korset eller till Rädda Barn någonting. Och så stoppade jag i mer än det som jag hade tagit. Mm-hmm. Det var precis som Zacchaeus. Ja, typ. Inte precis. Men det är så skönt att göra rätt när man gjort fel. Just det. Nu är det dags för insamling. Och då vet ni att vi brukar samla in till Little Zebra Books. Och nu i maj så har de börjat med en ny grej som heter Soap and Hope. Alltså tvål och hopp. Och det innebär att när barnen får sina böcker, när de träffas, så får de också en tvål att ta med sig hem. Så att de i familjen kan tvätta händerna och hålla sig rena och friska. Så fråga din mamma eller pappa och var med och ge. Vi ber för vår insamling. Tack åt Gud för att vi får med och ge till barnen i tätt och för att du gör det möjligt att... fler barn ska kunna få ta del av ditt ord, Herre. Och
tackar dig för det här Soap and Hope och för att fler människor ska kunna hålla sig friska. I Jesu namn. Amen. Snart är det ju mors dag. Precis, och vilken härlig och viktig dag det är. Ja, verkligen. Och vi kommer fira extra, både här på Kidskanalen och uppe på den stora gudstjänsten kommer vi fira alla mammor. Just det, och vi vill att just du ska vara med och hjälpa till. Att du ska skicka in ett videoklipp på dig själv när du säger varför du älskar din mamma eller något som din mamma är bra på. Så kommer vi visa det på våra sändningar. Skicka in det så blir det toppen. Yes. Det var allt för den här veckan. Men innan vi säger hej då så vill vi be tillsammans. Och vi ber handens bön. Vi börjar med tummen. Då ber vi för dem som är närmast familj och vänner. Gud, var med våra familjer och våra vänner. Beskydda oss så att vi får friska och må bra. Och nästa finger är pekfingret. Då ber vi för lärare, för präster, för pastorer, för läkare och sådana som hjälper oss på vägen. Gud, jag bara tackar dig för de här människorna som stöttar oss och hjälper oss, att du ska vara med dem. Sen har vi det långa fingret kvar i mitten. Det är fingret som står för våra ledare. Sådana som är chefer, våra politiker, kungen och sådana som verkligen bestämmer. Vi ber att du vill signa alla de som är våra ledare idag. Så att de får stöd och styrka och fatta bra beslut och kan leda oss andra nu när det är lite jobbiga tider. Och nästa finger, det är vårt svagaste finger, ringfingret. Och då vill vi be för de som är svaga och som kanske är sjuka och som inte mår bra. Okej, var med. Gud, vi ber för alla de som känner sig svaga och sjuka och som inte mår bra. Gud, jag tackar dig för att du vill visa din kärlek mot dem, att du omsluter dem och är nära dem. Och det sista och minsta fingret, det ska vi be för. Och då ska vi be för oss själva att Gud ska vara med oss i allt vi gör. Så, var med. Tack Jesus att vi får göra det här tillsammans. Tack att du är med oss. Fader Gud, jag ber för alla här att du ska förstärka oss och att vi ska kunna göra allting i Jesu namn. Amen! Okej, glöm nu för allt i världen inte att skicka in förslag på challenges. Utmana dina kompisar, okej? Okay? Skicka in när ni målar till några konstiga djur och använd färg som går att ta bort, är tipset. Och glöm inte bort att dela det här till alla dina vänner så att de också får se Kidskanalen. Det var allt för den här veckan. Hej då! Måla er till djur. Det är jättekul. Jag är en fjäril och jag är en räv. Måla er till djur. Yes!